kväll, då såg jag en gubbe i publiken. En gubbe som jag tyckte jag kände igen. Det där är väl inte så ovanligt att man har, ibland har lite bekanta i salongen och sådär. Men det här var lite annorlunda. För jag tyckte precis att jag såg kungen. Ja, jo visst. Och det var mycket riktigt kungen och drottningen som satt där med hela sitt entourage på lite separé sådär. Och det här är ju länge sedan nu då. Och jag minns att det var första gången som jag fick nöjet att underhålla kungaparet. Så jag kommer ihåg att jag var lite stolt faktiskt. Jag tyckte att det var lite märkvärdigt själv. Och efter föreställningen så blev jag faktiskt inbjuden till deras bord. Jättefint dukat med en läcker ostbricka till var och en. Ja, jag blev placerad bredvid drottningen och jag var väl lite nervös kanske. Men framförallt vrålhungrig. Som jag alltid är efter en föreställning. Så jag började glatt mumsa i mig av läckerheterna på fatet där. Och alldeles för sent så insåg jag att vänta nu lite. Det här är inte mitt fat. Det fanns inget fat till mig. Utan jag hade länsat drottningens. Ja, tänkte jag, då har man gjort sitt i de kungliga kretsarna. Man är en katt bland hermelinerna. Men så där en drygt 30 år senare så verkar ju att majestätsbrott anses tydligen preskriberade. För då fick jag den stora äran att sjunga på drottningens förstfödda dotters bröllop. Every time I look at you, oh, I
God was to describe you. Det är nog en väg.